välkomna till första avsnittet av Läget här på Riks, där jag, Micke Svetsén, tillsammans med min kollega Daniela Hansson kommer att prata om läget i stort och smått. Och jag tänker att jag börjar fråga dig, Daniela, hur är läget? Jo, men det är bra. Jag är superpepp på hösten. Det har varit lite stökigt här på vårt nya kontor. Men det börjar liksom sakta men säkert ordna upp sig och bli fint. Och idag sitter vi ju i en lite provisorisk studio dock, så jag får ursäkta kvaliteten. Men ja, det börjar kännas bra. Hur är läget med dig? Jo, men det är bra. Jag tycker det har varit intressant att agera flyttfirma nu ett litet tag. Ja. Men jag är väldigt taggad på att köra igång med morgongäng och andra typer av inslag. Så att, ja. Håll ut, det kommer. Mm. Men som sagt, i detta program så kommer vi att prata om läget i Sverige, det politiska läget, läget under veckan och framförallt läget med våra gäster. Mm, och på tal om gäster så har vi med oss en väldigt passande första gäst idag. Särskilt med tanke på just det rådande säkerhetsläget i Sverige. Du jobbade nämligen som säkerhetsagent åt ett amerikanskt flygbolag under 90-talet och kombinerar idag arbetet som områdespolis i utsatta områden där gängkriminella vistas tillsammans med ditt uppdrag som ledamot i kommunfullmäktige i Uppsala. Välkommen, Maria Rosander. Tack så jättemycket. Hur är läget? Ja, men alltså, det är ju fantastiskt. Jag är ju supertaggad på att dels vara er första gäst. Ja. Wow. Men också att få dela med mig av min erfarenhet i min vardag och kopplat till tidigare erfarenheter när läget ser ut som det gör i världen. Och jag har varit med om ganska mycket saker under åren. Så att jag tror att det kan berika er som tittar och även er som sitter här. Mm. Fick vi med allt i presentationen, känner du? Ja, är det något jättebra du vill lägga till? Nej, jag tycker det lät väldigt rätt. Ja. Mm. Det lät väldigt rätt. Mm. När jag tänker på den här säkerhetspolis då, eller säkerhetsagent på 90-talet, vill du berätta lite mer om det? Ja. I Stockholm, på Arlanda, så hade vi ett flyg som kom varje dag ifrån USA. Och så var det snabbt på marken och vände. Man såg till att lasta på nya grejer och så åkte det tillbaka. Det här kan ju låta som ganska litet och banalt. Men det var en stor organisation kring just den här avgången. Och American Airlines har ju liksom historiskt så är det ett flygbolag som har American i namnet. De är väldigt utsatta. Och man jobbar hårt med att förhindra terrorism och potentiella hot mot bolaget. Och det var en del i det där att inför varje avgång så skulle varje passagerare gå igenom en screening, en säkerhetskontroll. Där man ställde ganska utförliga frågor utifrån en färdig mall. Men utöver det så hade man passagerare som kom från vissa länder. Och då hade man både delat upp de här i listed countries och suspicious countries. Och kom man, när man hade bokat den här resan från någon av de här 7 listed countries, då var man tvungen att genomgå en screening, alltså där man egentligen fick en body search. Man fick visa vad man hade på sig. Alla väskor skulle röntgas. Man fick eskorteras ut till flyget. Man fick alltså inte lämnas ensam från det att man gick igenom säkerhetskontrollen tills att man klev ombord på flyget. Och det här pratade vi alltså på 90-tal. Och det här var ju höga affärsmän. Det var folk med guldkort, det var kändisar. Men man valde ändå att vilja åka med American och man köpte det här på ett bra sätt. Kom man från någon av de här suspicious countries som då ändå fanns någon form av koppling till gamla terroristländer som kanske Kuba, Nordkorea, Sudan, Iran, Irak. Men då fick man genomgå ytterligare en lite fördjupad kontroll, men inte så rigorös som den som om man kom från ett visst land med ett visst pass. Dessutom hade man varje dag gått igenom passagerarlistorna och tittat efter namn som var avvikande och som då hade någon form av klingande ton som gjorde att de var misstänksamma, och då skrevs de upp på en tavla, och de passagerarna, oavsett var de kom ifrån, skulle genomgå en utökad kontroll. Har du någon insyn i hur det här arbetet med att identifiera terrorism ser ut idag? Ja, det här var ju före 11 september och då var det American Airlines som faktiskt blev drabbat, men jag skulle säga att det som hände 11 september, det gjorde att folk hade infiltrerat sig och faktiskt jobbade på bolaget. Men säkerhetskontrollerna i sig, de är ännu mer rigorösa idag än vad de var då. Och jag är helt övertygad om att ingen potentiell terrorist skulle ha slunkit igenom våran tratt
då på 90-talet. Jag är helt övertygad om att vi hade identifierat potentiella hot. Fanns det någon typ av motsättning mot att man just styrde in sig på vissa länder eller vissa namn? Jag upplevde det som att de som var resvana, de hade ingenting emot det här. Man valde alltså flygbolagets service och liksom status före att den här personliga integriteten blev liksom berörd. De som blev upprörda, det var ju de som kanske aldrig hade rest och tyckte, kanske hade en åsikt, men det är lite grann deras val. Det här är vad som gäller, passar det inte, då får du åka med ett annat bolag. Det fanns liksom ingen, man tummade inte på de här säkerhetsreglerna överhuvudtaget. Så att, nej, jag tycker inte att det var något problem att göra det här. Men jag tänker idag då, vet du ifall det är på ett liknande sätt, just att man specifika länder eller namn? Eller? Nej, det vet jag inte. Och, men jag kan tänka mig att det absolut inte har blivit mindre i den utsträckningen. Nu kanske man har ändrat säkerhetskontrollerna i det stora hela till ännu mera kontroller. Men det finns ju mer teknik idag och IT och så vidare som kanske gör jobbet lite annorlunda. Men hur skulle du säga, eller hur ser du på det terrorhot som Sverige befinner sig i idag? Ja, det är naturligtvis oroväckande. Och jag känner att vi verkligen måste vara på vår vakt. Och jag tror inte att vi pratar om att man ska egentligen se upp mot för två saker. Dels är det de här enskilda aktörerna som vi inte kan egentligen ha kontroll på idag. Det är väldigt svårt att veta vem som skulle utföra dåd. Men nu har ju Al-Qaida gått ut och sagt att de riktar ett direkt hot mot att man ska göra saker mot polisen. Mm. Och det här ska vi verkligen dra ögon och öron till oss kring. Mm. Kanske inte jag som enskild polis, jag går till jobbet och gör mitt jobb. Men de som sitter på en annan strategisk nivå och pratar säkerhetspolis ska ju naturligtvis ta sig en funderare. Ska vi inte våga gå till jobbet längre? Mm. Ska vi inte våga utföra våra uppdrag med risk för att vi ska bli utsatta för något terrorangrepp? Ja, jag tänkte, nu nämnde du precis det här hotet som Al-Qaida kom med nyligen. Hur har det här påverkat just ditt jobb som områdespolis eller inom polisen? Har ni fått ändra ert arbetssätt? Man går ut med ganska uppdaterad information hela tiden kring läget. I vår vardag så rullar det på. Men bland kollegorna så märker jag att man pratar om det här, man tittar, man är mer liksom på sin vakt lite grann om vad som ska hända. Alltså dyker upp en situation någonstans med ett förhöjt liksom en händelse idag, så tror jag att man skulle vara lite mer vaksam på vad är det för något som egentligen händer och vilken grupp är det som gör det här. Är det en känd gruppering kriminella i de områden som är utsatta, eller är det faktiskt någon annan aktör? Jag tror att vi måste vara mer vaksamma, och det är oroväckande. Mm. Och jag tänkte lite på det här. Nyligen så genomfördes ju Stockholms kulturfestival, och i samband med den festivalen startade så meddelade polisen att de inte kunde garantera säkerheten. Men festivalen genomfördes ju ändå. Hur ser du på detta, och tycker du att Stockholms stad gjorde fel? Man tittar ju på hot och utifrån liksom de ansökningar som kommer in. Och någonstans så sitter ju någon och har gjort en bedömning att man ska kunna få ha festivaler. Vi ska kunna få göra saker. Vi har en form av yttrandefrihet och mötesfrihet. Och vi kan ju inte börja begränsa det om vi inte har någon fakta. Så de som har fattat det här beslutet har gjort det på de grunder som man har fått in saker kring. Sen finns det ju alltid saker som kan hända som vi inte kan rå för. Alltså det som vi inte kan förutse med andra grupperingar som då vill lägga sig i och förstöra. Mm. Men du säger att det ändå är oroväckande det som sker och så vidare. Hur orolig bör man vara nu till exempel när terrorhotsnivån höjs till och med? Jag tror att vi ska vara vaksamma, men vi ska heller inte liksom, min uppfattning är ju att vi ska inte begränsas och skrämmas av vad andra nationer och säger till oss vad vi ska göra. Vi får inte falla för hot och liksom tryck, för den som skriker högst ska inte vara den som bestämmer. Vi har vårt regelverk i Sverige, och vi har liksom en fungerande demokrati och yttrandefrihet, och börjar vi nalla på den, då är vi farligt ute.
i min fasta uppfattning. Men om jag tittar, just packar tillbaka till det här med polisen till exempel. Vi har ju särskilda terrorkit som vi lastar i våra bilar idag. Med extra förstärkningsvästar, med ballistiska hjälmar som just... liksom, de har ju funnits innan det här hotet. Mm. Nu blir det ju mer högaktuellt att nu ska de med. Mm. För du vet inte vad du kommer att hamna i för situation just det här arbetspasset. Mm. Men på det stora hela skulle du säga att man ska vara vaksam men också känna tillit till polisen och säkerhetspolisen i synnerhet att de har koll. Ja, det tycker jag absolut att vi måste göra. Vi måste lita på de myndigheter som jobbar med det här och som sitter dagligen och får underrättelse. Och här samarbetar man ju på så många mer plan än det som vi får höra. Så jag är övertygad om att vi vet man att någonting är i gungningen så kommer man kanske att fånga upp det. Och det är den, vi måste leva med den inställningen att man kommer att ha koll på det här. Mm. Det är ju inte bara säkerheten ur ett globalt perspektiv som har försämrats för Sveriges del, utan även tryggheten i det svenska samhället har ju minskat de senaste åren i takt med att brottsligheten har ökat, i synnerhet den organiserade kriminella verksamheten. Vad tror du det här beror på? Jag tror att de kriminella vet när de begår ett brott så tar det väldigt lång tid innan någonting händer. Alltså rättssystemet är inte en fungerande... Det fungerade för 20 år sedan, men rättsapparaten fungerar inte idag med en ökad kriminalitet. Kriminella vet att det lönar sig att begå brott, för det händer ingenting. Konsekvenserna är lika med noll. Det är en del. Och sen så tror jag också att vi har kommit till det här med att man börjar så pass tidigt i ålder. Och då, även där så hänger inte rättsväsendet med. Är man väldigt, väldigt ung och kan begå brott, så vet de som har anlitat den personen att det blir inga konsekvenser för att man är så ung. Men man har ändå möjlighet att begå ganska grova brott. Jag tänker dock, alltså, vad är det som har gjort att... Jag menar, vårt rättsväsende funkade ju då för 20 år sedan. Vad är det som har hänt under de här 20 åren som gör att rättsväsendet inte längre är lika säkert när man applicerar det på dagens kriminalitet och samhälle? Vi har fått många mera kulturer som delar samma yta. Vi har haft en ökad invandring. Det beror inte enbart på det, utan beror också på hur man har hanterat det här med vart ska personer bo. Det har blivit segregerade områden, nästan utanför områden, som sköter sig själva. Och vi har låtit det här fortgå. Vi har liksom inte riktigt adresserat problemet, tror jag. Och nu har vi kommit så pass långt att barn som växer upp i utsatta områden eller i mer segregerade områden, de har liksom inte samma framtidsvision som andra barn kanske har som växer upp i en annan typ av miljö. Det är som liksom två skilda världar. Och vi har låtit det här hända. Och om vi har varit naiva eller om vi bara liksom tror att det kommer att lösa sig. Men det har det uppenbart inte gjort. Det har inte löst sig. Och nu sitter vi så långt fram att det kommer bli svårt att hämta hem. Mm. Min uppfattning är att jag vet inte vad vi ska göra åt utvecklingen med skjutningar och gängkriminalitet. Där man liksom egentligen styr hela bostadsområden eller påverkar så mycket mer än bara sin egen lilla krets. En del menar ju på att det här är till följd av resursbrist inom myndigheter, sociala myndigheter och inom polisen också. Vad är din syn på det? Är det resursbrist eller är det bara ett dåligt sätt att använda de resurser som finns idag? Vi har för lite resurser. Och det ser man ju, socialtjänsten går på knäna. Man kan inte liksom ta hand om alla som har ett behov. Sjukvården går på knäna. Skolan har stora klasser och polisen, vi har ju inte följt utvecklingen. Man säger att vi har blivit fler poliser, men vi är ju inte så mycket fler poliser på gatan. Vi har mycket poliser, men det äts upp liksom av administration och att man sitter inne. Man är inte ute och jobbar på fältet. Så att det är en kombination, tror jag. Det är resursbrist på alla plan. Och där har ju utvecklingen gått för hårt framåt. Mm. Men jag tänker om man vill koppla resursbrist till befogenheter och våldsmonopol, om man kan säga så. Att vi har ju sett korankravallerna och den eritreanska festivalen. Att vi ser ett våld
mot polisen som man inte har sett tidigare. Där polisen nästintill får fly och bilar blir kapade och uppeldade. Och, ja, vad ska man säga? Har din uppfattning kring våldsmonopolet, om man kan kalla det, att det har förändrats, har polisen förlorat? Jag tror att det handlar mycket om var man kommer ifrån och respekten för myndigheter. Har man liksom löst allting inom familjen eller inom byn eller inom den därifrån man kommer? Alltså, man har inte den tillit till rättsväsendet som vi som är uppvuxna i Sverige har. Det är en del. Att man kommer hit och man har inte den erfarenheten. Sen har man ingen tilltro till rättsväsendet. Man tror inte att det är den vägen man ska gå. Och det är nog också av erfarenhet eller att man inte har förstått att i Sverige är det polisen som sköter vissa saker. Det gör inte ni i familjen. Så våldsmonopolet, att man attackerar poliser, det är för jävligt, rent ut sagt. Det är farligt. Där börjar vi liksom helt plötsligt tappa mark. Jag tycker ändå att de gängkriminella idag i stort, de lyssnar. De tycker att det är tryggt när vi kommer. Men när de blir många i sin här gruppering så är det som att de tappar fullständigt kontrollen. Och att det är polisen som ska bli attackerad, det är helt fel väg att gå. Sen om de är antagonister mot varandra, men ofta så är det så här, du vet inte varför du har kastat en sten på polisbilen. Om du skulle fråga dem här så vet de inte. Men det blir som någon form av hets av varandra. Och där ser jag ju att jag har ju ett jobb. Det här är mitt jobb. Ska jag riskera mitt liv och mitt jobb när jag är på jobbet? Ska jag riskera livet när jag är på jobbet? Det är en farlig utveckling. Du jobbar ju idag som områdespolis. Men du har ju också haft en roll som samordnare för trafikpolisen i Region Mitt. Och om vi titta lite. Jag tänker om man kan koppla ihop det arbetet som du har gjort då, bland annat med trafikpolisen och det du gjorde tidigare som säkerhetsagent. Kan man liksom på något sätt använda, har du haft användning av dina erfarenheter i de två ganska vitt skilda fallen här? Jag tänker just när det kommer till, du har ju jobbat med något som heter brott på väg. Mm. Kan du berätta lite mer om det? Ja, brott på väg är egentligen en arbetsmetod att försöka profilera ut. Om jag nu säger profilera. Det handlar inte om att profilera ut ett visst kön eller en viss härkomst eller om det är kille eller tjej. Utan profilering egentligen i det här fallet är många byggstenar. Vi ska titta till ett avvikande beteende i trafiken. Och tittar man efter avvikande beteende så kommer man ofta att se att kriminella som väljer att stå utanför samhället i det lagliga, gör även det i trafikmiljön. Och då kan man ju tycka sig, vadå en hastighetsöverträdelse, är det verkligen så farligt? Jo, men kör man väldigt, väldigt mycket för fort så har man ett avvikande beteende. Vi får ju mycket information i våra registerslagningar som vi gör på en bil. Och många gånger så kan man då härleda det till kriminalitet. Ett trafikbeteende. Personen kanske sitter utan körkort. Har bilägarens son förekommer för narkotikabrott. Det är mycket narkotikarelaterat, det som vi ser. Att bottna ärenden och inte bara nöja sig med att stoppa och skriva böter för hastigheter, det är det som har visat sig löna sig. Vi ska jobba offensivt, vi ska försöka hitta ingångar och vi ska försöka vara, som jag säger, nagelögat på de kriminella. Mm. Kan vi på något sätt begränsa kriminellas rörlighet genom att ta en persons körkort? Eller göra en beslag, ta deras fina jacka åt kronofogden? Mm. Så är det ett effektivt sätt att komma åt de kriminella. Vi får också möjlighet att kartlägga var de här befinner sig. Sitter man i en hyrbil på fel plats vid fel tillfälle så ska det ringa en varningsklocka hos varje polis och tänka, vad gör den bilen här just nu? Finns det en anledning att en hyrbil från Sollentuna är i Gottsunda en tisdag? Nej, det finns det inte. Då måste vi ta reda på vad det är. Vi måste prata med dem i bilen. Och samtalet är oerhört viktigt. Och det kan jag koppla upp till det här som jag gjorde på American Airlines. Vad ställde jag för frågor? Vad fick jag för svar? Vad fick jag för reaktion? Blev personen nervös? Fick han flackande blick? Det är så små saker i ett samtal som kan göra skillnad. Och det kommer ju inte bara av sig själv, utan det är ju av erfarenhet. Men
om man börjar jobba på det här sättet och bygger upp sin erfarenhetsbank och ser att man får resultat, så kommer det att ge resultat på gängkriminaliteten. Men det du menar alltså är att brott på vägarna ofta är en ingång till annan typ av brottslighet alltså? Precis så är det. Det är inte alls ovanligt att vi hittar en narkotikatransport, att vi hittar ett vapen gömt, att vi hittar telefoner eller stöldgods, att vi internationella brottsnätverk, om vi tittar på liksom ligor som fysiskt kommer in i Sverige för att begå brott, ska stjäla katalysatorer eller de ska göra inbrott i bostäder, stjäla guld. Man stjäl ju inte tv-apparater längre, utan man stjäl ju sånt av värde, till exempel guld, så man kan stoppa i ett värderat kuvert och posta. Då är det borta. Du har liksom egentligen väldigt, väldigt kort tid på att hitta de här. Men kan man hitta och vara nyfiken på vägen, så är det ju de internationella brottsnätverken vi kommer att hitta. Är vi inte på vägen kommer de här att kunna liksom köra fritt, för vi har inga gränskontroller idag. Jag tänkte just på det också. Med tanke på den här arbetsbelastningen som polisen utsätts för nu, hur prioriteras just trafik på brott? Jag tänker, spelar kanske straffvärdet in när man måste göra de här prioriteringarna, eller hur skulle du säga att det ser ut? Prioriteringarna är ju att man måste lägga resurser på det minutoperativa, det akuta här just nu. Men det finns alltid ett utrymme att jobba med brott på väg. Det är min uppfattning. Vi har inte att göra dygnet om med gängkriminella i utsatta områden. Men de är ju i samhället. Kriminella är av naturen lata, de åker bil, de kommer inte åka kommunalt. Och då gäller det bara att hitta dem. Så det gäller att ställa upp sig på strategiska platser eller befinna sig på vägnätet. Och vad som du sa innan här, man är nyfiken. Nyfiken, vi får ju betalt för att vara nyfikna. Det är ju superbra. Men då gäller det att vi befinner oss på vägnätet. Och inte, när en, alltså man kan ju ofta se att om nu tittade någon bort. Varför tittar han bort för? Alltså det är så här, magkänslan som man får ska man lita på. Och det här med resursbrist, ja, det är klart att vi måste prioritera. Men vi kan inte heller blunda för att vapnet har ju någonstans kommit till en lägenhet. Vapnet har ju transporterats till Gottsunda eller Sollentuna, Solna, var man nu har sin skjutning någonstans. Vapnet har kommit dit och jag är övertygad om att det har kommit till en bil. Och men den bilen ska vi hitta. Ja, men du skulle säga att det inte handlar så mycket om vilda liksom, biljakter, utan att det är de här, den där extra frågan, eller vad är det egentligen rent konkret som gör det här jobbet som du beskriver behövs göras? Men du ska specificera nyfikenhet. Ja. Mm. Nyfikenhet är att dels se konstellationerna människor i en bil. Att försöka fundera, att jag pratar ofta med föraren kanske, men har jag en kollega, det gäller ju att vi försöker se, vad är ni för en? Nej, är ni kompisar med varandra? Är ni släkt? Vad gör ni här? Se lite grann vad vi får för svar. Och sen kanske plocka ut dem en och en och säga, var är ni på väg idag? Vi kommer att få olika svar. Då har vi någonting att bygga på. Även fast vi där och då inte kanske kan komma in i bilen, vi har inte möjlighet, om man inte är man gängkriminell och man har burit vapen och så finns det liksom, då har vi lagstöd för att göra visitationer och komma in och titta i bilar och så. Så i de flesta fall så löser det sig, men det är inte alltid man kan det. Och då är det de här pusselbitarna, som att vi kan skriva underrättelseinformation. Jag kan ju alltså lägga ett pussel som är av vikt senare. Om jag ser en viss bil på en viss plats, om jag då dokumenterar det och för den informationen vidare, så kanske det 4-5 dagar senare händer ett brott. Och då är det någon som har sett en röd bil med ett registreringsnummer som är ungefär A, B, C. Men det var ju den bilen som vi stoppade för 4 dagar sedan. Då helt plötsligt så kan den lilla pusselbiten vara avgörande i den fortsatta utredningen. Mm. Och vilka personer var i bilen då? Och man kan se just det här med att man byter konstellationer. Den som är ens ovän idag inom kriminella nätverk kan vara ens vän nästa vecka. Så det gäller att hela tiden försöka bredda och tänka vilka, det är inte bara föran, utan
om umgänget kring den här personen är det som är intressant. Mm. Jag vet inte om du kan få liksom, kommentera specifika ärenden eller fall eller så, men vi hade ju en incident här i Stockholm City för någon dag sedan. En polis, eller en biljakt då, som slutade i en krock med en annan personbil. Och jag tror att det ska bli någon form av utredning för att se ifall polisen gjorde något fel. Skulle du säga att den här typen av alltså, biljakter har blivit vanligare eller? Biljakter är inte vanligt, men det händer. Jag har haft ett antal under åren som både har varit längre och kortare och som har slutat bra och där vi har kunnat gripa personer, men där vi också har fått avbryt av våra chefer. Och någonstans så måste man tänka på tredje part och man måste sätta brottet i paritet till ingreppet. Vad är det för någonting som har hänt? Min uppfattning är att det ska inte löna sig att köra från polisen. Och kör man från polisen, då har man någonting att dölja. Det finns, för de kriminella nätverken kan man se en koppling på bilen som man har. Ja, men då kanske det finns knark eller vapen i den. Det måste vara liksom den inställning vi har. Annars hade man stannat. För det vet vi också, de stannar och är väldigt trevliga när det inte finns någonting att dölja. Men annars hade de naturligtvis inte... Man kastar ut väskor och man kastar ut saker längs vägen. Men det, i det här fallet så kan jag säga att det är inte vanligare. Men jag förstår samtidigt att de vet, de kriminella, att kommer jag in i samhällen, kör jag in i centrum, på städer eller cykelvägar, så kommer polisen att avbryta. Så är det. Och då gäller det lite grann att tänka, vad har vi för resurser? Kan vi bredda det här sökområdet? Kan vi ställa upp oss på strategiska platser kring den här biljakten? Kan vi ställa upp och blåa så att vi typ någonstans kan ringa in personen? Det kan finnas andra metoder att komma åt dem som drar från polisen. Men det ska inte löna sig att vara kriminell. Men du har ju ändå arbetat som polis väldigt länge. Mm. Hur skulle du säga att arbetet som polis i stort har förändrats? Det har förändrats till att det läggs otroligt mycket energi på att jobba mot kriminella. Alltså kriminella i samhället. Det som blir konsekvenserna av det är att den här vanliga mängdbrotten, som cykelstölder, snatterier och sånt, hamna på hög. Man sitter alltså med förberedelse till mord och mordutredningar som tar enormt mycket utredande resurser. Och då är det poliser som måste in i det, för det är de som ska hålla förhören och allting. Så utvecklingen under åren för mig, det är, sista 5 åren har varit oroväckande. En stor förändring. Och det är mer vapen i omlopp, det är större hot, det finns en större risk mot poliser och jag väntar bara på den dagen där man går till attack mot polisen igen, som man gjorde i Alexander, som är liksom något som ligger djuprotat liksom, som en tragedi. Det finns nog stor risk att vi kommer uppleva någonting sånt snart igen om vi inte gör något drastiskt. Och frågan är om det finns tid eller om det redan är för sent. Jag tänker också mängden ouppklarade brott. Har det ökat mycket också? Som jag har förstått så är det många brott som polisen vet vem det är som har gjort något, men det går inte att åtala. Beviskraven är naturligtvis väldigt, väldigt höga och det ligger lite grann på åklagare och polismyndighet att presentera bevis. Annars så håller det liksom inte. Och när man tittar då på de högt kriminella så är de ofta onåbara. Alltså de ligger på ett helt annat skikt och sen har de lagt ut det till folk, men de som är under och utförare och som begår de här brotten, de är utbytbara. Så att, tar vi in några så kommer det att komma in nya. Det fylls ju på hela tiden, men det är svårt att komma åt det övre skiktet. För de sköter ofta ekonomi och de har inga skulder. Och de ligger i det dolda och kommunicerar inte på telefon och möts inte, utan man skickar någon annan. Mm. Och det här är ju ett enormt arbete att komma åt. Och jag vet inte riktigt hur vi ska komma till bukt. Mm. Om vi återgår lite till det här hotet mot just polisen och så. Hur skulle du säga, du har ju gått från trafikpolisen till att nu arbeta som områdespolis. Känner du dig mer utsatt i din yrkesroll idag?
Ja, men det är klart att jag gör, för att jag får ju mycket mer personlig kontakt med de kriminella. Är jag uppe i vårt utsatta område i vår region, så då kommer ju de fram och pratar med oss och vi gör visitering på dem, det vet de, men de står där med skyddsvästar. Men då blir det så, men det har inte jag sett förut. Nej, men jag är ny på områdespolisen, för de vet precis vilka som jobbar. Och då är det så här, men det är Maria. Ja, men fan, du var ju schysst ju liksom. Ja, men jag är korrekt och försöker vara trevlig. För att om jag är trevlig så kan jag också få information. Jag måste vända på det. Jag kan gå in och tuppa mig i en miljö, men då kommer de också ha an mot mig. Mm. Jag tror att vi måste vända det. Men det är klart att gör man något ingrepp som blir personligt, så finns det ju en hotrisk. Det finns det. Och det måste man ju beakta. Jag har barn och familj. Jag vill inte att det ska åka förbi en bil utanför mitt hus där någon blänger och helt plötsligt liksom, jag ska vittna på någonting som jag har sett. Och så blir jag liksom nästan skrämd till att tala. Och där blir vi väldigt utsatta i vår yrkesroll. För det går att ta reda på vilka vi är ganska lätt i en liten stad. Så att, nej, det är... Personligen så har jag inte upplevt att jag har varit rädd, men jag vet att det finns kollegor som tycker att det här är olustigt på riktigt. Du har ju också ett politiskt uppdrag inom Uppsala kommun. Hur känns det att liksom, eller känns det, vad ska jag säga, du är ju både på golvet och liksom uppe och med styret så att säga. Känner du ibland att de andra i kommunfullmäktige kanske inte har riktigt koll på vad som händer där ute? Jag skulle säga att de vet inte. Jag tror att allmänheten i stort inte förstår hur det är. Jag tror det är därför vi är lite naiva. Alltså, det är så här, men det är ingen fara. Det är som lite fluff-fluff. Man vill inte prata om det här jobbiga. När jag förklarar vissa saker, eller säger, de är så här, men du som vet. Och så får jag liksom komma in som någon form av veto där gällande just kriminalitet eller utsatta områden och polisarbetet. Så blir de så här, vad är det så? Jaha. Och det märker jag även inom kåren, att jag nu sitter och är politiskt aktiv och nu är jag ledamot i arbetsmarknadsnämnden just nu. Och jag ser ju en koppling i det här som jag gör i arbetsmarknadsnämnden till vilka personer jag har att göra med ute på gatan. Det är ju likhetstecken på många. Att bor man i ett utsatt område, går man på bistånd, bor man i en lägenhet i ett utsatt område, så har man också arbetsmarknadsåtgärder. Så att någonstans, jag ser ju att det är samma personer nästan man har att göra med, fast inte pratar om namn, så är det ju det. Vad fick du att kliva in i politiken? Jag har ju röstat och varit sverigedemokrat länge, men kanske inte tagit steget, och någonstans för mig så är det många som har sagt att Maria, du måste bli politiker. Jag har varit med mycket media som samordnare både i tv och radio och tycker om att prata och föra fram budskap, och för mig var det lite grann bägaren rann över i ett ärende när jag skulle vittna på en kille under corona, och han dök inte upp, och så blev den här rättegången uppskjuten gång på gång på gång, tills jag får ett meddelande från tingsrätten att de brott som jag skulle vittna på är preskriberade. Och då blir jag lite så här, ja men okej. Okay. Så om jag undandrar mig rättsväsendet så får jag inga konsekvenser. Dels det, plus att jag tycker att de kriminella mer eller mindre garvar åt oss när vi är ute och jobbar. Här gör man ett otroligt gediget jobb. Vi bottnar allt, vi är noggranna. Vi gör verkligen åtgärder. Sen går ett, två år innan det händer någonting. Jag ser den här personen begå samma brott hela tiden. De finns i samma diskussioner. Och så blir det inga konsekvenser. Så det som har varit, det funkar inte. Och någonstans finns det bara ett parti som tar ställning och som vill se en förändring. Och så för mig har det varit ett ganska lätt steg att bara bestämma sig här i början av hösten att nu kommer jag kliva in i politiken. Och sen att jag har fått ledamotsroll ganska tidigt och att jag har högre ambitioner inom det politiska. Det här är ju bara en början för mig, känner jag. För jag har mycket mer att liksom tillföra inom både Sverigedemokraterna och in politiken i stort. Mm. Det är ju dock många politiker som pratar om förändring och att det behövs nya tag och så vidare. Men vad skulle du säga? Vad är det för förändring som egentligen behövs? Jag tycker vi behöver införa jourdomstolar till exempel. Att kriminella som begår brott, inte efter en timme när man är misstänkt för 6-7 brott,
går ut på gatan igen och kan fortsätta sin brottsliga bana. Där måste vi ha någon form av inlåsningsprocess. Där det finns en jourdomstol som man kan ringa och säga, nu är bla bla här, han har gjort de här sakerna. Och då kan han få sitta 3, 4, 5 dagar och så ska han få en dom. Och det är lite grann också att kriminella döms till böter fast de gör hos kronofogden. Vad är det för konsekvens? Någonstans är det så här, har du betalningsförmåga? Nej, okej. Okay. Då motsvarar det här du har gjort 1 månad i fängelse. Och så ska man direkt in och sitta den här månaden. Gör man om det här brottet sen och man hamnar hos polisen igen så är det så här, okej. Okay, nu är det här brottet igen, du förstod inte. Och så kanske det är 1,5 månad i fängelse. Det ska alltså inte vara så roligt. Vi måste knippa åt det här. Det är en sak som jag tycker är otroligt viktig. Och sen att vi måste öka på processen i rättsväsendet. Vi behöver se till att man ska som sagt inte kunna bara åka omkring och vara utanför samhället. Och vi gör ingenting. Mm. Och sen, ja, ni vet, det finns så mycket saker nu så att nu tappar jag nästan tråden. Nuvarande regeringen har ju kommit med en del ändringar, skärpta straff i vissa fall och så vidare. Vad säger du om de förändringar som har skett hittills? Är det något att hänga i julgranen? Man kan ju skärpa straffet på pappret och säga att man ökar på brottsskalan med obligatorisk häktning i till exempel vapenbrott och sånt där. Men straffen som döms ut är ofta på lägsta nivån i alla fall. Det krävs ju liksom praxis och så innan vi kan se effekt av de här höjda straffskärpningarna som görs. Och det är klart att det kan få viss konsekvens nu när yngre förmågor får sitta häktade fast de är 16-17 år, en längre period i avvaktan på liksom åtal. Det är ju en fördel naturligtvis, men fortfarande så har vi inte sett effekten av det här och det tar för lång tid. Tanken är god. Mm. Jag tänkte avslutande fråga, eller har du någon mer fråga som du vill? Nej, men en sista fråga. Du nämnde innan lite här om att allmänheten kanske inte har koll eller vet så mycket. Har du något tips eller någonting som allmänheten ska tänka på för att hjälpa till antingen inom trafiken eller alltså brott generellt? Ja, en sak som jag tycker man ska skicka med det är att alla har ju sett att man varnar när man ser en polis. Man varnar andra trafikanter, även om det är en civilbil eller målad bil så åker man och flashar med sitt helljus. Typ som att, oj, nu är det en hastighetskontroll. Men någonstans så ska vi vill vända på det här lite grann. Att jag tycker att man ska istället tipsa polisen om man ser någonting. Om man nu håller på och varnar för att det står en polis så vet ju inte den som varnar vad anledningen till att vi står där är. Vi kan ju faktiskt fått ett tips om att det kommer en vapentransport eller en knarktransport. Att vi siktar in oss på en viss bil som ska dyka upp här i närstående tid. Just den bilen kanske får den här varningen och väljer att ta en annan väg. Och sen någon dag senare så har vi ett grovt brott. Så att varna inte andra trafikanter för man vet inte vem anledningen till varför vi är där. Och sen tipsa. Ett samtal. Det är någon som kör som en galning. Jag såg någon som hoppade in i grannens bil. Det var någon som maskerade sig. Allt som kan verka betydelselöst kan vara en sån viktig pusselbit i ett större sammanhang. Så negligera inte de känslor man får. Ring hellre en gång för mycket än en gång för lite. Det är ett medskick. Tack Maria för att du kom hit och uppdaterade oss om säkerheten i Sverige och ditt arbete med brott på väg och bekämpandet av gängkriminaliteten i utsatta områden. Jag tackar för att jag fick komma och hoppas att jag har delat med mig av någonting som kan göra skillnad. Verkligen. Och tack till er som har kollat på läget här på Riks. Vi hörs.